Hej Elmat och vin! Jag heter Sandra Beijer och välkommen till mitt kök! Jag bor i Gamla stan, så det är ett litet men gulligt kök. Jag skulle säga att det här är mitt favoritrum i mitt hem. Idag ska vi laga pasta al limone. Och det är en italiensk pastarätt från södra Italien. Vad jag gillar med den är att den innehåller citroner och grädde. Jag har lagat den här rätten ganska många gånger för att jag tycker att den är sjukt god och sjukt enkel. Man kan servera den när man är gäster för att den är fin. Men man kan också äta den när man är bakis för att den är fet. Och man kan också äta den en vardag för att den går sjukt fort. Så att jag skulle säga att den här rätten har allt. I köket är jag nog ganska ordningsam person, men jag är ganska slarvig samtidigt. Tappar ofta grejer och typ råkar ha med plast i maten eller liksom så. Ekologiska citroner är viktigt för att vi ska använda skalet. Det ska ändå vara mycket citronzest, för den här rätten ska verkligen smaka citron. Så zest av 3 citroner. Min favoritgrej i köket är nog min kolsyremaskin, för jag älskar kolsyrat vatten. Och att den är fin och matchar mitt kök. Men den är nog det som jag enskilt använder mest. Eftersom det är framförallt mest min kille som lagar mat, så gillar jag mer det man dricker. Smör för fettet och olivolja för smaken. Då ska vi lägga i citronzesten. Det ska liksom börja lukta citron i köket. Är ni nyfikna så är jag här min stökiga kyl. Det finns kanske lite logik, och det är att här uppe är dryck. Här är det burkar. Här är det som vi äter just nu. Till exempel frukost och gamla matlådor. Frukt och grönt. Ännu mer burkar. Är det här koriander eller persilja? Koriander. Mitt matlagningsintresse började ganska sent egentligen. När jag flyttade hemifrån så visste jag inte ens hur man kokade ett ägg. Så jag behövde liksom lära mig från grunden. Först köpte jag bara en massa olika färdigrätter. Men sen insåg jag att nej, men jag måste faktiskt lära mig. Och insåg att det var ganska kul. Och sen dess har jag lagat mat. Mest pasta. Och tacos. Jag köpte den här parmesanen på Hötorgshallen för att det stod en skylt där det stod världens bästa parmesan. Då måste man handla den bara. Jag har inte ett rivjärn. Det måste kännas ostigt liksom. Utan att kännas för mäktigt. Så. Här är vår skafferi. Det finns inget att se här. Här är mina kokböcker. Här har jag allt mitt godis. Det här är mitt bästa godis alla kategorier. Hur gott är det här godiset? Vi kan ju börja preppa hasselnötterna. Vi behöver inte så jättemånga. Ungefär så. Var försiktig så att vi inte bränner dig. Till den här rätten har jag valt en klassisk spaghetti. Och jag gillar den här spagettin för att den är böjd så att det blir jättelånga spagettisnören. Och det gillar man ju. Vi kanske får klippa. Här ser ni hur den är. Så där. Och jag har ju såklart köpt en superlyxig vispgrädde från en gård någonstans. Och alltså det är bara att gå på känsla. Jag gillar inte såsiga pastor. Grädden ska liksom bara lägga sig som ett litet hölje över alla pastastrån. Inte finnas och vara liksom vattning ens lite. Svartpeppar här i också. Då ska vi provsmaka pastan. Man vill ha en lite mer al dente än vad man tror. Därför att den ska liksom bli klar i den här pastasåsen. I pastavatten så finns det stärkelse som gör, det funkar nästan på samma sätt som grädde. Det gör det liksom rundare och köttigare kan man säga. Och sen ska den här pastan mojsa ihop sig här. I det här nu så ska vi ha en halv liten citron. Gud vad gott. Oj, det var 2 kärnor där. Så. Så ska vi också lägga i
osten och persiljan. Oj, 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 vad gott. Så. Smakar jättemycket citron. Nu är hasselnötterna klara från ugnen. Då ska vi bara göra dem lite mindre. Man kan bara trycka med en sked. Så. Då lägger vi upp. Lite extra ost för att det ska se härligt ut. Hasselnötterna. Svartpeppar såklart. Jag älskar oxalis, det är harsyra, för det är ju också syrligt. Det blir supergott till den här rätten. Och fint ju. Små blommor. Och vi avslutar med att hyvla citronzest över så vi får det här gula i den. Här är då min pasta al limone med rostade hasselnötter och oxalis på toppen. Smaklig måltid.